Aria-enheter. En aria-enhet definieras så att det är som en ruta, en kvadrat med lika långa sidor. Att har vi en kvadrat med sidan en decimeter, då har vi en kvadratdecimeter. En kvadrat med sidan en centimeter blir en kvadratcentimeter. Och en kvadrat med sidan en meter blir en kvadratmeter och så vidare. Tar vi nu 10 kvadratdecimeter så märker vi att vi kom inte till kvadratmeter. Inte fick vi en kvadrat nu. Vi fick bara en sån här avlång stång där. Så det räckte inte att ha bara 10 kvadratdecimeter. Vi behöver 100. Och orsaken är att vi behöver 10 för längden och 10 för bredden. Vi behöver 10 på vardera led. Man kan också visa det här genom att tänka att en kvadratmeter betyder ju att vi har en ruta som är en meter gånger en meter. Byter vi enhet här till decimeter. 10 decimeter gånger 10 decimeter. 10 gånger 10 blir 100. Decimeter gånger decimeter blir decimeter upphöjt till 2. Alltså kvadratdecimeter. Själva area-enheterna här, grundenheten en kvadratmeter, betyder ju en meter gånger en meter. Går vi neråt har vi en kvadratdecimeter, en kvadratcentimeter, en kvadratmillimeter. Går vi upp, överst har vi en kvadratkilometer. Sen kvadrathektometern heter hektar. Och det är ju en ganska vanlig enhet när det gäller åker och skog. Den är vi alla, har vi alla hört om. Men sen kvadratdekametern kallas för ar, förkortas a. Den är inte i användning i dagens läge mera. Men man måste ju ändå veta att den finns där för enhetsbytenas skull. Kvadratmetern är alltså en meter gånger en. Are är 10 meter gånger 10 meter, det vill säga 100 kvadratmeter. Hektaren är 100 gånger 100 meter, det vill säga 10 000 kvadratmeter. Och kvadratkilometer, 1000 meter gånger 1000 meter, alltså 1 miljon kvadratmeter. Och går vi till mindre enheterna, en decimeter är 0,1 meter. 0,1 gånger 0,1 är 0,01. Alltså en hundradels kvadratmeter. Kvadratcentimeter, 0,01 gånger 0,01. Det blir mycket nollor. Det här handlar om en tiotusendels kvadratmeter. Vi märker att det kommer dyka upp samma siffror som här, samma tal som här var i de här stora enheterna. Så dyker det upp nu, men i nämnare. När det blir de här små enheterna. Och mycket riktigt kommer kvadratmillimetern att bli en miljontedels kvadratmeter. När vi nu tänker på de här enheterna här så har jag nu här 73 000 kvadratcentimeter. Så den här enheten kvadratcentimeter den syftar nu på både entalssiffran och tiotalssiffran. För man behöver ju gå till 100 före man kommer till nästa enhet. Så därför är de här båda siffrorna hör till kvadratcentimeter. Så byter vi enhet nu så måste vi alltid göra dubbelhopp. Först när vi har gått två steg byter det enhet. Och det betyder att kvadratdecimetersiffrorna är här 3 och 0. Och byter vi sen enhet till kvadratmeter så måste vi igen hoppa två steg. Sjuan här är ju kvadratmeters entalet. Det finns ju i princip ett kvadratmeters tiotal här också men eftersom det är en nolla skriver man inte ut det. Har vi 4,5 hektar
och börjar byta enhet här till mindre enheter, så måste vi igen hoppa dubbelhopp för att komma till följande mindre. Hoppar vi två hopp, så kommer vi till R. Två hopp till, så kommer vi till kvadratmeter. Ännu två hopp, så kommer vi till kvadratdecimeter. Vill vi här nu göra en sån här pappersremsa till hjälp för enhetsbytena, så måste vi komma ihåg att göra två rutor för varje enhet. Två för kvadratkilometer, två för hektar och så vidare. Och vill vi sedan byta till exempel 34,5 kvadratmeter till kvadratcentimeter, då sätter vi pappersremsan under så att kvadratmetersiffrorna är under entals- och tiotalssiffran, under 3 och 4. Och så ser vi att för att komma till kvadratcentimeter så måste vi fylla på. Kvadratdecimetern måste göras full och kvadratcentimetern. Så vi behöver en nolla för att fylla på kvadratdecimetern och två nollor ännu till för kvadratcentimetern. Och det blir 34 500. Man kan till och med skriva här hjälpsiffror, så att man får det antalet rätt. 1,2 kvadratkilometer till hektar. Ettan här är hur många kvadratkilometer vi har. Decimaltecknet kommer alltid mellan enheterna. Så det kommer alltid bredvid ett sådant här mörkt streck. Man kan aldrig ha decimaltecknet mitt i en enhet. Och nu har vi bara tvåan som hektarsiffra. Vi måste alltså fylla på med en nolla till och det blir 120. Så har vi 85 000 kvadratmillimeter som vi vill ha till kvadratmeter. Papperslappen under. De sista nollorna är kvadratmillimeters siffrorna. Och så ser vi igen att för att nå fram till kvadratmeters kolumnen så behöver vi fylla på en nolla, sen decimaltecknet och så en entalsnolla. 0,085. Och sen har vi 720 000 kvadratmeter som vi vill ha till hektar. Och då ser vi här när vi sätter lappen under 72 är hektarsiffrorna. Och det blir 72 hektar.